Det verkar vara lite molnigt här som vi ser. Men, vänta vad är det för någonting där? Nej, vad är det? Det är någonting här, vi zoomar in och kollar. Vad tusan är det? Det ser ut som att det är liksom ben här och sen är det magen och sen är det typ huvudet och sen är det armar här. Folk säger faktiskt att de tror att detta är en häxa som har fångats här på Google Maps som jag befinner mig på här på datorn. Och det är någonting som är här uppe. Alltså det jag spontant tänker, det kanske att det är någon fågel eller någonting, att det är någon vinge man ser här, men jag vet inte. Men, men det, ja, tänk så är det en häxa. Gud vad det är sjukt. Men vi åker fram lite här och ser vad som händer. Har det förändrat sig nu? Nu känns det mer som en fågel tycker jag. Vet ni vad som är mer creepy än den där grejen? Det är detta här! Det är väl någonting konstigt ändå va? Den här lampan tycker jag är mer creepy. Det är ju ett bugg. Men jag tycker det är mer creepy än den här grejen här uppe som folk påstår att en häxa. Jag vet inte vad det är för någonting. Men någonting är det. Via en google-satellit som tog en bild uppifrån när man zoomar ner på en karta så har man då alltså hittat en bil i en liten sjö. Och när man tog upp den här bilen så visade det sig att det var en död människa som var liksom så här efterlyst. Alltså det var en person som hade försvunnit, en äldre man. Och han hittades död i den här bilen som låg under vattnet. Vilket är helt insane. Och när vi nu ändå är inne på bilar så jag tänkte jag att vi ska kolla på en video där det är en person som åker väldigt nära en bil, till och med nästan in i bilen som är under vattnet. Här ser väl ut att de tar fram någon kanot eller av något slag som de ska eh, åka ut i den här lilla sjön med. Oh, han är precis, han, är precis på, han står på bilen nu. Okej, okay, det är så som att man ska dyka ner här. Japp, där dök han ner. Nu ska vi se vad vi ser. Ja, det här ser väldigt creepy ut. Tänk så gömmer det sig någonting där inne, typ någon så här farlig fisk eller någonting. Nej, ja, det ser inte fräscht ut. Här ser vi en annan bild från Google Maps där vi ser att det är någon, något spöke eller någon creepy grej som står i ett fönster vid en butik som ligger i Heby här i Sverige. Och det ser ut som typ något, jag vet inte, något monster av något slag som har så här tre fingrar eller något sånt. Den ser riktigt, riktigt creepy ut. Det gick faktiskt så långt så att Expressen ringde ägaren av den här butiken och kan berättade att det faktiskt var en, en docka eh, som de faktiskt hade ställt där för att liksom skrämma folk, alltså så att folk inte skulle gå in liksom, i den här byggnaden. Men, men den ser väldigt creepy ut. Eh, hade jag sett den spontant på Google Maps så eh, Ja, nej det hade inte varit en vacker syn alltså. Den här galna grejen har någon också hittat på Google Maps. Och jag vet inte riktigt vad det ser ut som, men det har visat sig att det faktiskt är en staty. Och då kanske man tycker att det ja, då är det inget konstigt med det. Faktum är att Google har valt att censurera detta. Med andra ord, om man tar sig till denna platsen på Google Maps så är den censurerad, man ser den inte, den är helt blurrig. Och då undrar man varför den har blivit censurerad. Liksom, om det är liksom verkar vara någonting bakom det, precis som att det är något speciellt med det eller någonting som har kommit fram. För grejen är den att först när de såg den här så blev folk jätterädda och trodde att det kanske var någonting hemskt. Eh, så när de kom fram till att det bara var en staty eh, så har den ändå trots det blivit censurerad så att eh, det känns som att det är någonting skumt med den där grejen alltså. Nu ska vi kolla på ett hus som är från 1880 eh, och det är faktiskt så att eh, det har försökt säljas väldigt länge men ingen som har vågat köpa det på grund av Google Maps. För när Google Maps tog en bild på detta huset så fastnade någonting på bilden som jag tror att ingen ville se. Och därför har det blivit väldigt, väldigt svårt att sälja det här huset och ni ska få se varför nu. Man såg nämligen detta här, som ni ser nu, vilket är helt sjukt. Och huset var helt tomt när denna bilden tog till Google Maps. Och det ingen vet vad det är för någonting, som är det, det är ingen som har satt dit någonting. Så det här är riktigt, riktigt creepy. Det här huset från 1880 finns i New York. Det har varit ute till försäljning under en längre tid. Personen som säljer huset bodde inte där länge innan han illa kvickt flyttade ut och la ut det till försäljning. Huset kanske behövs rustas upp lite, men ser både bra ut på både utsida och insida. Ägaren satte även ett billigt pris på huset för att han ville bli av med det. Det var 2013 som Google Maps tog denna bild på huset och sedan dess har ingen velat köpa det. Alltså kollar man på de här bilderna så ser det ut som att det typ händer av något slag som är där, som att det är liksom.. Jag vet inte, typ några gastar eller några spöken eller någon varelse som typ.. Jag vet inte, bara sätter händerna där på precis som att de.. Precis som att det är typ som ett spöke som ser att det kommer en bil utanför och så vill de typ skrämma iväg den eller någonting. Jag vet inte, men det ser.. Det ser väldigt konstigt ut. Om vi kollar på insidan av huset så ser det inte sådär.. Jag vet inte hur jag ska säga, men det ser väldigt gammalt ut, det kan man förstå för att det är från 1800-talet. Men alltså det ser väldigt creepy ut, alltså det känns som ett riktigt spökhus. Men allting som är här, det, alltså man ser ju på det liksom hur gammalt det är, det är ju hur gammalt som helst. Jag menar det har ju en jättelång historia bakom sig. Det, det, det är ju inte så konstigt liksom hur det kan spöka och, och liksom att det händer konstiga saker. Och det, det är ju inte heller så konstigt att folk inte vågar köpa det då, inte ens för en billig peng. Så kommentera gärna vad ni tror att det är i fönstret är för någonting. Och kommentera också gärna om ni hade vågat flytta in i det här huset, även om det var väldigt, väldigt billigt. En liten källa här som jag lämnar i beskrivningen så står det även att det har stått tomt sedan 2010 efter att de tidigare ägarna mystiskt försvann nästan precis efter de hade köpt det. Så alltså 2010, eller kanske strax innan där, så hade det nog en familj eller någonting köpt det här huset och de hade bara plötsligt försvunnit. Så man vet inte var de har tagit vägen. Så det, det känns lite creepy, undrar om det är satt upp en källare där under som typ, där det är någon sjuk, galen människa som håller folk kidnappade eller någonting galet. Jag vet inte, men, men det känns väldigt konstigt. Det verkar ha en väldigt konstig historik och mycket saker verkar ha hänt där. Så det är ju ett riktigt spökhus så att jag... Jag förstår att ingen vill bo där, jag skulle heller inte våga göra det riktigt för det känns... Det känns inte bra, det räcker att man tittar på det så ser man att det är typ hemsökt. Det är ett... Det är ett hundraprocentigt klassiskt spökhus det här för tusan. Och det var allt för denna videon. Glöm inte att trycka på gilla-knappen om ni tyckte den var bra och så se till att ni prenumererar så ni inte missar mer galna saker som kommer upp här inom väldigt kort. Och kikar ni in denna videon som dyker upp här på skärmen, den är också väldigt läskig och spännande. Så för ni ha det bättre än bäst. Hej då!